Kristina. Vänta, vi tar dem. Alltså. Nu. Hej, jag heter Kristina Olsson och jobbar som kvalitetschef i Helsingborgs stad, vård- och omsorgsförvaltningen. Jag är här på Through Challenge, det andra hackathonet som vård- och omsorgsförvaltningen är med och arrangerar. Och det är precis lika spännande i år som det var i fjol. Och jag har haft förmånen att kunna gå runt här och prata lite grann med teamen. Och det är jättemycket spännande saker som händer där ute. Vi har flera team som jobbar med just våra behovspaket från vård- och omsorgsförvaltningen. Kan du berätta om något av behovspaketen? Jag har sett team som jobbar med ett behovspaket som heter Gör så här. Som är ett sätt för kunder hos oss att själv kunna tydligt beskriva hur de vill att vi ska hjälpa till. Inte det där formella som står i en genomförandeplan, utan det där mer subtila men som är så otroligt viktigt för den enskilde. Och sen är det ett team som klurar på hur de ska kunna tolka en karta med bilder och symboler för personer som har kognitiva funktionsnedsättningar. Ser jag också jättemycket fram emot att se vad det blir imorgon. Vad hoppas du på för slags resultat imorgon då? Jag hoppas på att det kommer fram produkter och tjänster som vi kan gå vidare och testa i vård- och omsorgsförvaltningens testmiljö. Det hade varit jättespännande. Vi är på väg att göra det med fjolårets vinnare, så jag hoppas ju att vi kan göra det med årets också. Tack så mycket.